Hallå! Idag så kommer jag göra en tag. För jag hittade en tag som jag tyckte var så rolig. Och det är The Guilty Reader Book Tag. Som helt enkelt handlar om saker man känner sig lite skyldig för som läsare. Eller liksom så här. Ni kommer fatta. Jag såg i alla fall en video med en tjej som hade gjort det här. Jag tror det var, vad heter hon? Katarina från Little Book Owl eller någonting. Eller hade jag ingen aning. Men jag såg en video och den var jättebra och det var roligt att titta på. Så jag tänkte att let's do it. Have you ever regifted a book that you've been given? Jag tror inte det. Ingenting som jag liksom kommer ihåg i alla fall. Om man inte räknar typ så här böcker som man fick av mamma och pappa när man var liten. Och som man sen inte tyckte var rolig längre när man blev äldre. Och som man typ skänkt till någon second hand eller någonting. Typ det. Men annars nej. Have you ever said you've read a book when you haven't? Jag tror faktiskt att det bara hänt en gång. Det var i skolan. Vi skulle läsa klassiker och jag skulle läsa Greven av Monte Cristo. Och det var den tråkigaste boken jag någonsin har läst. Jag kom halvvägs. Sen gav jag upp. Jag läste aldrig färdigt den. Jag sa till läraren att jag hade läst den. Jag skrev en recension på den. Gick helt okej. Hade det dock hänt idag hade jag ju förmodligen sagt till läraren att, i och för sig har jag andra lärare då, men hade det hänt idag så hade jag förmodligen sagt till läraren att jag är ledsen men jag kan inte läsa ut den här boken. Det går inte. Den är alldeles för tråkig. Och så hade jag kunnat skriva en 3-sidors uppsats om varför jag tyckte den var för tråkig. Men det gjorde inte jag då, när jag gick i 8:an. Utan då låtsades jag att jag läste boken och skrev en recension. Have you ever borrowed a book and not returned it? Nej, det tror jag inte att jag har. Men det händer ju att man kanske lånar en bok på Biblo och sen kanske den stannar hemma lite för länge. Men jag menar, den kommer ju tillbaka. Så att, what's the problem? Have you ever read a series out of order? Det här är lite rolig historia. För att när jag började 7:an, vi fick nya lärare. Fick en svenska lärare. Och så hade hon liksom så här beställt hem en hel låda med böcker. Olika böcker till varenda person i klassen. Och så får jag en bok. Och när jag börjar läsa den så inser jag, för det första så inser jag att det här kan inte vara första boken i serien. Så jag gör lite research och då har jag alltså fått 3:e boken i en serie. Så jag började med att läsa 3:e boken i en serie, så tyckte jag den var bra. Så att då bad jag Biblo att beställa hem så jag kunde få läsa första och andra boken och sen läste jag 4:e boken. Och det är min lärares fel, observera det. Det är inte mitt fel, det är min lärare. Före detta lärare. Have you ever spoiled a book for someone? Det jag framförallt kommer att tänka på med den här frågan, det är att jag spoilade en grej från Nyckel, den sista boken i Engelsfors-trilogin, för min kompis. Och jag ska anstränga mig för att inte spoila det här nu. Men hon hade läst ganska långt i den boken. Men hade liksom kanske en 1/3 kvar, det är en ganska tjock bok som ni vet. Och vi pratade om det och jag tänker att hon har läst den. Och så berättar jag en sak som händer. Hon blev väldigt arg. Och sen började hon prata om något mer och då råkade jag säga en sak till. Och hon har fortfarande inte läst ut den boken. Oops! Have you ever doggy-eared a book? Nu är det inte säkert att ni kommer tro mig, men ärligt talat så tror jag faktiskt aldrig att jag har gjort det. Faktiskt. Jag har jättesvårt att... Jag tror aldrig att jag har gjort det. Jag kan ha fel, men... Nej. Have you ever told someone you don't own a book when you do? Nej, det har jag inte gjort. Och jag vet inte vad det skulle vara för bok i sådana fall. Har nog inte hänt. Have you ever skipped a chapter or a section of a book? Jag har aldrig hoppat över ett helt kapitel i en bok. Men jag menar, det har ju hänt att man har läst en bok.
Sen så blir det lite tråkigt och då hoppar du över den sidan. Och om nästa sida är lika tråkigt då hoppar man över den med. Men jag har droppat över hela kapitel. Utan det är liksom så här, jag skumläser, ser om något intressant händer. Gör det inte det, då skiter vi i den sidan. Då kan vi riva ut den ur boken. Nej. Usch vad hemskt, Elin. Kan inte mörda böckerna på det sättet. Have you ever bad-mouthed a book that you actually like? På den här frågan måste jag nog också svara att jag tror inte det. Ingenting som jag har gjort medvetet, ingenting som jag kommer ihåg. Så nej. Det var allting för den här videon. Jag hoppas ni tyckte det var rolig. Det kommer finnas en länk till originaltaggen här i beskrivningen. Och så syns vi. Hejdå!